Sikta bara över krossen. Sådär. Oh my god! Planting B, dude. Oh my god, förlåt men jag... Nej! Jag sket ner mig! Jag sket ner mig! Oh my god, jag är så glad att spelar... Big dick sometimes. My dick is big, it's very big. Ja, det var bra att sjunga på! Ja, jag vet. What? It's big. Oh. It's very, very big. Oh, sjaa, hon heter. Alexandra, add me. Fuck. That was the best time of my life. Tack för allt. George. Det kom där. Det kom där. Det kom så där. Kapis, det kom där. Kör kapis. Oh, ett hoppet. Oh, really? No. I got banned and I got him! No way, dude! Han blev bannad och så tog jag alla andra. You are massive. Det där var någonting. Oh, han blev bannad, jag dör. Sneaky peeky. Holy shit. Okay. Yeah. Okay. Yeah. I just came! Svarade i mina öron och mun så sa jag jag kan inte just nu för att jag spelar. Tabbar jag ner så fuckar jag upp mitt spel. Utav... Alltså... Vad är det med alla attackerar mig? Båda ni två attackerar mig. Båda ni två. Holy shit. Jag fucking acear alltså, jag orkar det. Så, jag ska gå och bajsa med killar. Och grill gamer. Han har däckat! Han har däckat! Nu spelar CS! Nej men... Se det mig. Oj. Vänta, William? Jag är så rädd. Fem på BC. Nej, ni är tillbaka. En till buss. William? No. Somnar du? Har du en powernap eller? Hold on, hold on to me.